Hallå Bjarne. Hej Sylvia. Hur går? Franlukt. Deiligt att möta dig. Jag har bruk för en ordentligt stark man. Det blir så allitande. Ja, det också då? Ja, det är nog så att jag ska flytta sin möblen i morgon till malaren kommer. Helt ut att bli till att jag hjälper mig någon lite. Gåvars du. Men jo, så då. Det var deiligt. Men förresten, jag får inte komma själv. Ja, det tror jag ska jolla frokost ikväll. Det blir nog ut och den lyse morgon. Men lysen ligger under måttorna. Bara efter trant, går vi inte larma för ett land.